Hejsan allihopa! I dagens video så ska vi egentligen reagera på en grej jag såg på TikTok igår kväll. Och jag tyckte det var så roligt. Och därför tänkte jag att många som har inte har TikTok går ju miste om det här. Och varför ska vi inte skratta? För en gångs skull när Jojo är rolig så kan vi i alla fall få skratta lite. För den här gången var hon faktiskt rolig. Så glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att tumma upp, så dyker vi rakt in i dagens video. Kan jag svenska? Kan jag svenska? No, you can't svenska. Nej, jag kan inte svenska. Yeah, so why do you talk English then? Because I don't talk Swedish. Herregud, vilken illa engelska hon pratar. Alltså. Och det roliga här är egentligen den här snubben då. Han pratar ju svenska egentligen. Och det kommer vi höra lite längre fram. Men hon förstår nog inte det, tror jag. Eller har hon fattat att hon spelar bara med och försöker spela roligt. Men hon gör faktiskt roligt. Det här är faktiskt ett roligt klipp för en gångs skull. På Jojo Ninja. Aha, okej. Okay. I don't like to talk Swedish. Aha. But I born in Sweden. Do you know what friluftsbad is? What? Do you know where we use friluftsbad is? Friluftsbadet? Oh. No, I never heard about that. Okay. It's in Bjur. Is that in Gothenburg or Malmö or something? No. My people say it's in Bjur. Bjur? Yes. No, I never been there. I never been there and I never gonna go there. Okay. But I gonna go to Skara Summerland. Skåne Sommarland. No, Skara Sommarland. Skåne Sommarland. Åh, herregud. Alltså, vilken engelska hon pratar. oj. Alltså, det här blir bra content. Jag säger ju det. Så fort hon öppnar munnen så blir det content. Och ja, idag levererar hon fullt ut faktiskt. Och den här snubben, jag vet inte om han gör det här för att han vet om att hon gör så här. Jag vet inte riktigt. Det ska jag låta vara osagt. Men det låter nästan som att han driver med en faktiskt. Skara. You know Skara? Near the Karlstad, I think. Yes, I know. It's a friluftsbad. Yeah, that area I want to visit with my kids. Tack, Karin. Somebody says they want you in Bjur. I am from Bjur? Yeah, they want you in Bjur then. No. Want you in Bjur then? Åh, herregud alltså. Åh! Tack, Karin. I never go to Bjur. It's very lantligt. It's very lantligt. It's very lantligt. Svengelska. Here we come. You know. It's a Jojo Ninja talking English. You know. Lantligt. Åh, herregud alltså. I have lantligt here too. I have woods here. I have skogen here. Hör ni det där nu? I have woods here. I have skogen. Skogen. Alltså, det är svengelska kurs här på hög nivå. Alltså, det är liksom. Det här är humor. Det måste man ge när det här är humor. Idag är hon eller igår var hon rolig. Det brukar hon inte vara, men här var hon rolig. Här bjuder hon på sig själv. And I have 500 meter to the ocean. I see the vehicle. Yes, it smells like flormor. Flormo? Flormo? Vad är flormo för någonting? Flormo? It smells like blommor. I am from Stockholm. Blommor? Flormo? Blommor? Ja, men herregud, vad är det här för svengelska kurs? Vi får verkligen ta sådana här, killen är svensk. Han förstår vad hon säger. Det var en engelsman, en amerikan som fattat skit.
Oh, Jesus. Arn. Ja, Värmdstocken. Värmdö. Värmdstocken. Värmdstocken. Ja, herre jäkla. Det här blir en ny engelska kurs här. Svengelska med Jojo. Oj, oj, oj. Do you know Värmdö? No, but it must be very hot. Do you know Nacka? No. Oh my god, my sister, do you don't know Nacka? I know Nacka Centrum is the shit where you have dogs in the neighborhood that what? Goes around with 23 kepsar. 23 kepsar? är det här hur man ska blanda hur många engelska och svenska ord på en minut? Eller vad är detta för någonting? Alltså den här killen, man hör ju att han kommer från Sverige för det slår ju igenom. Men hon har inte fattat det än uppenbart. Eller har hon det? Jag vet inte. Det är svårt att säga faktiskt. Det är väldigt svårt att säga. Men något däremellan är det. Åh, herrejäklar. No, not Turks. Turks are not going with caps. Yes, and they listen to Shutri. Why you say Turks? I don't say Turks. What do you say? I said Turks. Yes, exactly. You said Turks. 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 Dogs. Turks. Turks. Dogs. Turks on the toilet. Oh my god, sister. But you win. On the toilet. On the toilet. Åh, herregud alltså. Det blir härdsmälta här nu. För 5 minuter. Vi är snart tillbaka. Yes, I very much win. Now you're very rich and famous. Oh, thank you so much. Respect to you, my I very much winning. Åh, herregud alltså. I very much winning. Very lantligt. Oh, thank you so much. See you next time. See you later, alligator, my sister. Oh, see you later. Yes, see you later, alligator. Alligator. Ah. Ja, herre Jesus. Det här var Jojos. Och den här killen då, vad han heter, vet jag inte vad. Men oavsett så, där fick de nog folk att skratta på riktigt. För det gjorde jag. Och det var genuint, va? För det var verkligen den sämsta engelska kurs jag någonsin har gått på, i så fall. I Sverige lantligt. Ja. Men nu fick ni se detta klippet. Alltså det hade ni inte fått se om ni inte hade varit inne på TikTok. Men nu så delar jag ut det så ni kan se det i alla fall. För det här var faktiskt kul. Det var roligt det här. Det var humor. Ja, det var allt jag hade kommit med i den här videon. Jag har gjort en video innan idag och som handlade om hur jag gjorde en... Jag satte egentligen på en sån här stålbooster på en trimmer. Och det har jag hållit på med idag, va? Men sen så kom jag på det att det här klippet har ju inte så många sett som inte är på TikTok. Och jag tycker det här var så kul. Alltså hon gjorde det... Alltså hon bjöd ju faktiskt på sig själv. Jag tror inte att... Jag har en känsla av att hon visste om att han var svensk. Jag tror det i alla fall. Och fortsatte spela på det. För så här illa kan det inte vara. Det kan inte vara så illa. När man har gått i svensk skola. Det kan inte vara så illa som det här var. Det är helt omöjligt faktiskt. Så att... Där bjöd hon faktiskt på sig själv. Och det blir lite roligt. Och det är sånt här... Man egentligen ska göra när man är på sociala medier. Gör roliga saker. Och där lyckades hon ju faktiskt för en gångs skull. Normalt sett sitter hon ju helt tyst. Säger ingenting och rabblar sig telefonen. Och det är inte så kul. Men det här var faktiskt kul, detta klippet. Så det ska jag faktiskt ge henne. Det här var roligt. Så fortsätter hon bara göra sånt här. Så kommer folk tycka hon är rolig istället. Och då tjänar hon på det. För humor gör ju att... Ja,
att folk tycker det är roligt att titta på. Det är inte så kul att titta på någon som sitter sur och bara blänger in i skärmen och säger sitt telefonnummer och liksom inte liksom kommer med något alltså, kreativt tillbaka överhuvudtaget. Hon bara är där. Men den här gången så lyckades hon förmedla något roligt. Ja, för jag skrattade till och med, och det är ganska svårt att få mig att skratta. Så det här var faktiskt kul, tycker jag. Vad tycker ni? Kommentera gärna om tyckte det här klippet var roligt. Så kommentera det. För den här engelskan, den är förfärlig. Alltså den är riktigt illa. Jätteilla. Egentligen från båda två. För han sa att han var nära skogen. Han hade, vad han sa, much woods and skogen. Eller sånt sa han, jag kommer inte riktigt ihåg någon. Men han blandade ihop svenska och engelska ord här med, och hon gör det hela tiden. Så att, ja, det var allt det kommer med idag. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att tumma upp. Så ses vi igen i nästa video. Hej!